1, 2, 3. Ja, nu ska vi lämna det här stället och det får väl 2 emojis utav mig. Och det är ju utav mig då. Det finns säkert andra som skulle ge 4 emojis för det här stället. Men här fanns ju ingenting att göra egentligen. Så det är ju ett sommarställe. Här ska man vara på sommar. Då finns det massa campingar här med restauranger och allt möjligt. Och så fina badställen där nere. Idag är det faktiskt lite tråkigare väder än vad det var igår. Så att det är varmt men mulet. Ja, det är lite mulet. Nu när vi ska till det här fräcka stället som vi såg igår när vi åkte hit. Kanske folk åker därifrån så kanske vi har tur. Ja, det tror jag. När det gäller den biten så är det nog lättare att få plats idag. Här är ett par med 2 jakthundar och de är så nonchalanta. Deras hundar springer löst här inne på den här ställplatsen. Det är en liten ställplats. Och de springer bakom bilar och ja, de springer helt löst här. 2 stora jakthundar. Så jag gick faktiskt och sa till honom att nu ska jag åka så du får ta hand om dina hundar annars så blir de påkörda. Ska man behöva göra det verkligen? Jag tycker det är så jäkla dåligt alltså. Men man undrar hur folk tänker eftersom de inte bryr sig. Att de liksom nonchalerar det. De måste ju ändå tänka sig så att det finns någon och annan som retar sig på att jag har hundarna lösa här men jag skiter i det. Så tänker han ju förmodligen. Eller? Ja. Har du kört ut nu eller? Mm. Jag har gjort det. Då kör vi. Nu vet inte jag vad hon menar. Vilket gula streck. Ja, du menar åt det hållet. Ja. Vi hittade en plats längst ut. Och det gör att då får vi faktiskt en fri sida där. Som ni ser så står man ju trångt på den här ställplatsen. Jäkligt nära. Men nu har vi i alla fall gett 60 cm till den här gula linjen här. Precis vid havet. Och en marina med fiskehamn och ja, du ser bergen i bakgrunden eller vad säger man, de små öarna där ute ser skitfräckt ut. Man ser dem knappt i dimman där ute. Där sitter de och fiskar. Här är ett kors för sjömännen kan jag tänka mig. Här ligger båtar, stora lastbåtar på redden. Vi har ju fördelen nu då med soffan där bak att vi har liksom kan backa in och så har vi den här vyn över havet och så har vi på sidan här så vi kan se in mot stan också lite grann då. Och även fram såklart. Men det är ju trevligare att backa in än att man kör in. Om man inte vill titta på alla husbilar som står på parkering förstås. Det är inte kallt, det är 15 grader så det är inte speciellt kallt. Det är ganska skönt. Och så har vi soporna här. Det är bra för de ska vi slänga nu. Det kunde man inte göra på det förra stället vi var. Carro un village turné vers la mer. Hörrni vad grym jag är på franska.
Här tar många ut sina stolar och bord, älskling. Det är många som fiskar här. Det ser man vid husbilarna också. Många som har fiskespön och så. Oj, där var det tonfisk och grejer. Plattfiskar. Dorada. Det var en rejäl dorada där i. Kolla vad stor den var. Jäklar. Den kostar 35 euro kilo. Ja, okay. Det var små dorada där i också. Det var små dorada där i. Där var det mycket bläckfisk. Man ser vad svart det är efter bläcket. Lite räkor och grejer också. Ja, ska man köpa fisk så måste man ju veta vad man ska ha. Ja, men jag menar det. Den stora är nej. Det är så färsk fisk det bara kan bli. Alltså, de ligger och chippar upp annan fisken. Det tyckte inte Carola om, hon tyckte det var äckligt. Så nu ska vi ta och äta lite lunch, tänkte vi, på någon restaurang. Det är inte riktigt sådär uteserveringsläge idag. Men det är inte kallt, det är det inte. Så länge det inte blåser så är det helt okej. Jag har sett måsarna på taket där. Det var ett jäkla liv här när de sålde fisk förut. Det är fredag idag, älskling. Det får vi inte glömma av. Vi måste tänka på att det är fredag. Till nästa gång. Här bakom ligger det en restaurang som är rätt populär faktiskt. Den här. Där sitter de ute och äter. Det var mycket pling-plong på den terrassen. Lunch vill man inte ha. Borde de ha en lunchmeny? Pizza. Oj, vad god han såg ut. Ja, den såg god ut. Hoppas min såg så här. Voilà, monsieur. Deux. Du behöver inte smaka, va? Nej, Je vous donne ça. Fina tallrikar. det ser jättegod ut pizza. Ja. Et voilà, monsieur. La fruit de mer, la salade César pour madame. Bon appétit. Det ser jättegott ut. Jag tittar på en bild. 아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossom 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 행복한데 빨리 사그라들까봐 어떡해 Vet ni vad? Alltså, det var en lunch som vi sent glömmer, kan jag lova. Pizzan var... Jag gillar frutti di mare. Och det var en av de godaste frutti di mare jag har ätit. Och Carolas caesarsallad var likadan. Och så fick vi en halv flaska vin. Ja, men det var helt perfekt. Det här känns ju som det är gamla fiskarbostäder, de här låga husen och ner här. Nu ska vi in här och ta lite kaffe och en tiramisu. Ja. Ja. Macho man har det. Jädra massa olika ölsorter här. Macho man. De hade hemmagjort tiramisu här, men
Det var slut. De var slut såklart. Så det får bli en cookie. De är nog också hemmagjorda tror jag. Eller det är Ja, de. gud ja. Det ser jättegoda ut. Det märktes att det var folk som träffar mycket turister på sommaren. För de pratade ju väldigt bra engelska här. De pratade om Sverige och Finland också. Vilken god kaka. Var den god? Vad gjorde Och choklad. Kolla hur mycket jag gjorde. Jävla god. Det undrar väldigt mycket. Och skitgod. Känner du? Ja. Hela rötter. Jordnötter och choklad i kakan. Ja, det var gott. En söt gode här som tittar på. Slita tänder. Ja, då var snart förmiddagen avklarad idag och vi har varit ute med hundarna och jag har varit nere i fiskhamnen för jag tänkte jag skulle köpa dorada idag. De har så jäkla fina dorada och så är det lördag och massa fiskebåtar som kom in här tidigt i morse, i natt skulle jag säga. Så varenda fiskhandlare, varenda bod där nere, fiskbod var öppen så det var massor med folk. Några fiskbodar hade bara dorada. Och det var inte så mycket folk så jag gick till en av dem. Och så valde jag ut en ganska stor dorada. Jag tänkte nu ska vi ha 2 riktiga doradafiléer. Priset var ju inte så humant tycker inte jag. Den kostade 24 euro kilot för en dorada. Eller inte för en dorada för kilot. Så jag tog en där som jag tyckte så lagom ut. Det skulle ge 2 rejäla filéer tänkte jag. Och så frågade jag henne, kan du väga den så jag får se vad den väger? Då vägde den 800 gram. Så det var ju en dorada för över 200 kronor. Alltså 100 spänn per filé. Mer än 100 kronor per filé. Så tänkte jag, vad fan vad dyrt. Det är sjukt dyrt. Men tänkte jag, skitsamma. Man är ju bara här en gång kanske. Så vi köper den. Så sa jag, kan du ta bort huvudet, rensa den och filera den åt mig? Nej, det gör vi inte, sa hon. Det är ingen handlare här som gör det, sa hon. Nähä. Så tänkte jag, vad fan ska jag göra då? Jag vill inte ha en hel fisk. Den behöver ju fileas. Och fjällas och alltihopa sånt. Och vi har ingen filékniv. Och jag har ingen... Alltså jag är värdelös på att filea fisk också. Så att jag kände bara, nej men vad fan, då skiter vi i det. Så jag fick knappt hem här till husbilen med besked att det blev ingen dorada. Så det var lite tråkigt. Men frukosten är intagen och det är fint väder idag. Solen skiner och det är blå himmel. Mycket blå himmel. Lite moln men mycket blå himmel. Så det blir säkert en god dag idag. Så får vi se vad vi ska göra. Jag har inte bestämt det riktigt ännu. Eller vi har inte bestämt det riktigt ännu. Vilket jäkla gott väder vi fick nu ute och alla båtarna kommer ut och riktigt sommar blev det. Karro heter det här stället. Det passar ju jäkligt bra eftersom Karro är med här. Det är Karros ställe plötsligt. Jag ska tappa mig helt här. Jo, här är på Karros ställe så har vi faktiskt varit ute och promenerat lite nu. Och vi hamnade på samma ställe vi var igår för vi tyckte det var så jäkla mysigt där. Det var väldigt spartanskt. Men högt betyg. Surfplace. Om man kollar på vad heter det? Google och TripAdvisor och så. Jättehögt betyg. Och det förstår jag varför. Det är liksom layback och det är enkelt och maten var perfekt. Och de har ganska mycket gott att dricka också. Lite udda öl och gott vin hade de. Och så att det var perfekt. Och nu är vädret så himla skönt. Solen skiner
Och massa båtar ute och seglar och så. Man märker verkligen att folk passar på nu när det börjar bli gott väder. Och de som bor här, de har gått hela vintern och väntat på det här goa. Och nu kommer det här i slutet på februari. Då åker båtarna ut fort som fasen. Och folk som fiskar och promenerar, flanörer helt enkelt. Så nu ska vi ha lite bubbel. Här vid bilen. Det ser också ut som man är ljus. Och jag ska testa en ny bira. Flams de Montcalm står det på. Blanchet. En öl på 4,5%. Jag har ingen aning om. Men det är flamingos på den. Den ser ut så. Det här är någon typ av IPA tror jag detta är. En grumlig IPA. Och det var den ölen jag tog för en stund sedan också som heter Macho. Jag blev inte speciellt... Ja, vi väntar fortfarande. Vi har inte gett upp än. Carola väntar på att jag ska bli macho. Jag förstår inte varför hon vill ha en macho-gubbe. Eller jag tror inte hon vill ha det faktiskt. Men vi ska se. Jag kanske förvandlas till en macho-gubbe. Det står ju demi-säck på den här. Det är ju halvtorr den där. Det finns ju torra. Du har tagit fel några. Jag har tagit en röd. Jaha. Det var därför jag tyckte den var lite söt. Ja. Men den gick faktiskt att dricka. Det var inget fel på den. Nej, brist på annat så går det ju. Det finns säck också. Men nu ska vi testa den här nya ölen. Ska vi se hur den smakar. Man ser kryssningsfartygen åker här utanför. Men det där är annat, va? 2 stycken stora kryssningar. Nej, jag tror det är ett megastort kryssningsfartyg. Ett sånt där. Tog det andra vägen? De är längre ut nu. Det är ett annat. De rör på sig ganska bra. Det är mycket båtar i horisonten idag. Skummar gör det jävlar anamma. Mycket lödder. Och det är sån här bottensats i det här ölet. Det är sån där mikrobryggeri. Ja, den får stå och... Den var väldigt grumlig. Den får stå och rinna av en stad. Så får vi återkomma när vi vet hur det smakar. En väldigt besk öl, älskling. Den här kommer inte du gilla. Så då är jag tillbaka här 35 minuter senare. Och nu ska vi testa den här Flams. Det är ju flamingo då. Så den här är gjord på flamingos, den här ölen. Men den är så bäst. Jag har bara testat skummet och jädrar vad bäst den är. Det luktar inte jättemycket. Den ölen som jag köpte som var vad heter det, för machokillar. Den luktade jättemycket citrus. Men den här luktar inte så mycket. Det här var ju de som vi köpte när vi var inne i Saint Marie heter det, va? Ja, någonting. Ja. Den var skitgod. Får jag smaka? Nej. Jo, får jag smaka? Nej, varför det? Ja, för jag vill det. Du har ju fått drev Få semisäcko. hit. Du är ingen öldrickare. Nej, jag ska ändå smaka. Det är synd att slösa bort det. Du, tiger du. Fan vad grumligt där. Det ser ju inte nyttigt ut. Ser du? Det är som juice. Det ser inte aptitligt ut med den. Den var jättegod. Han var inte så bäsk. Nej. Lödder är bäskare. Luddret var mycket bäskare än vad ölen i sig var. Det smakar nästan lite parfym. Nej, det gjorde Det är det någon inte, sån här älskling. parfymmix. Det var ju bra att den var god ölen där, fast den lödder som fan. Han var så grumlig. Vill du inte ha bottensatsen? Jag vet inte, vi får se om jag kan få ut lite te utan att det följer med. Så, ett nytt försök. Nu ska vi se om jag får köpt lite fisk idag. Jag ville ju haft en filéad sist jag var där, men det gjorde de inte. Men så sa Carola, då steker vi den hel istället. Och då gör vi det. Så vi se om jag hittar en fin dorada. Påminner så mycket om Skagen där, vissa bitar med fiskförsäljningen och lukten och alla måsar. Här sitter en katt bakom fiskhandlarna. $17,70. Där ligger han
inte filerad men rensad och färdig. Så den ska vi slänga på grillen eller vad vi nu gör med den. Kanske vi gör det ikväll rent av. Vi får se. Titta vad jag har. Och hoppa ner där om du visar. Vad vill lukta fisk? Jag älskar fisk. Ja, det luktar. Ja, den är ganska stor. Men vi måste ta en påse till, va? Ska vi lägga en kylen eller i frysen? Ja. Alice! Det är bra nu. Sluta nu, kom hit. Jag lägger den längst ner där. Vilken härlig morgon. Perfekt frukost. Ja, men det är lite speciellt att lämna sådana här ställen. Man har varit där några dagar så ja. Känner man, ska vi åka vidare eller ska vi stanna? Här får man bara stå 3 dygn så att stå en natt till hjälper inte så mycket. Däremot sa vi att vi kommer åka tillbaka hit för att vi tyckte det var trevligt här. Och det finns en stad som heter Martigues som ligger 1 mil drygt härifrån. Och det går bra att cykla om man har förberett sig, för det har inte vi gjort det direkt. Så cyklarna är inte laddade och jag har lite dåliga däck på cykeln och sådär. Och så är det grusväg en bra bit dit. Men vi åker tillbaka hit vid något annat tillfälle och då åker vi hit och så tänker vi cykla till Martigues. Det är ju inte långt bort till nästa resa så att säga. Det är om man får leva och vara frisk och så vidare så kommer ju resorna pågå hela tiden på ett eller annat vis. Så att vi sparar den platsen och så kanske vi börjar här nästa resa och så åker vi västerut härifrån så att säga. Jag vet inte. Nu har vi ju ett annat äventyr framför oss. Vi ska ju åka Napoleonvägen. Så vi ska upp och så ska vi åka de här bergsvägarna upp mot Grenoble. Och sen därifrån kommer vi åka vidare mot Annecy. Och så från Annecy så blir det vidare upp i Tyskland och så ska vi tillbaka till återförsäljaren. Så att vi har en del att stå i. Och sen så ska vi vara hemma i förhoppningsvis mitten på april i alla fall. Tiden går fort, vi är inne i mars idag. Tiden rullar på. Men nu ska vi packa ihop här, rulla ner från ramperna och åka bort och tanka vatten. Tumma kaffekannan, tumma gråvatten och så vidare. Slå in GPSen på rätt ställe. Så har vi hittat en camping carpark. Vi ska inte stressa. Så vi får se lite där. Men här var det faktiskt smart och rent runt den här servicepunkten. En bra platta att tömma gråvattnet. Sen har de 2 separata kranar här för att ta färskvatten. Och det står klart och tydligt där med ett kors över att man inte ska ta toan där. Och här är separat för toan då. Både för att spola själva behållaren, för att ta vatten i din toatank och så tumma. Här är en kran för färskvatten. Jag vet inte hur många som använder den, för den är inget, det går inte att skruva på någon koppling på den där under. Så att, men det är klart att man bara ska ta en vattenkanna kan man ta drinking water, står det. Så att det var bra här. Nu ska vi inte åka längs Medelhavet längre så det känns lite som man... Ja, men det har vi gjort. Ja. Vi kanske kommer tillbaka. Ja, det gör vi. Det vet du väl att vi gör. Vi ska åka i oktober i år. Oj, förlåt. Jag såg inte att du kom dit. Ja. Fördelen med att kuska lite som vi gör nu det är ju att vi får ju favoriter. Så man vet att det här vill jag återkomma. Ja, jag tänkte det. Och här är den lilla hamnen. Trevligt. Vi har ätit god mat här 2 gånger. Jag tycker på restaurang. För att vara Frankrike var de extremt. Ja, det var de. Positiva och prata engelska och så. Snälla. Tittar nu de på väg ut i dingen där.
Ytterst där är ju bredast. Är det bredast där? Jag vill inte... Det är när man betalar som... Vi får hålla koll nu när vi betalar nästa gång så att vi inte får klass 3. Nu kommer den väl ut automatiskt här kanske var som helst. För de lyssnar ju faktiskt på oss sist när jag sa till. Ja. Jag vet inte om du kan trycka där nere. Nej, han kom där. Ja, men jag når inte det. Jävlar vad fort bommen går upp. Jag har knappt ta ut biljetten. Nej, det är lite stressat. Ska inte knäcka för att få ut mandeln. Nu börjar mandelträden blomma runt omkring en. På en del ställen är de så fina alltså. I3 står det. Är det klass 3 tror du? Nej, det ska vara klass 2 va? Ja, vi ska vara klass 2. Jag tror det. Men det står ju CI3. Ja, då är det väl fel då, eller? Jag tror jag fan inte. Nej, skit i det. Nej. Hello. Hello. This is a camping car and it says C3. Jag tror det. Merci, bon route står det. Har det väl skillnad 6,50 istället för... Titta framåt nu. De har klippt träden så man kommer under i alla fall. Ja, vi har hamnat rakt ut i landsbygden från de stora motorvägarna. Här var det vin. Ja, det är mycket vin. Det är vin överallt tycker jag. Jag sa det till Carola alldeles nyss. Det är synd att vinhandlarna inte har sådana här maskiner utanför deras vad säger man, vinodlingar. Och så kan man bara köpa en flaska om man känner för det. En liten automat. En liten automat, ja. Men det är så himla många vinodlare. Eller bara ett bord ute. Det här var skitskoj om man kunde göra så. Utan att det blir en så stor grej av det. Ja. Ställplats här inne. Jag vet inte. Det var ett fint ställe. Han hade haft en maskin på utsidan. Han hade köpt en flaska direkt. Vad fint det var där. Blåa luckor där. Kolla Vad var det. det då? Alltså igenbommat. Här är vin så långt ögat kan nå. Tack, tack. Ja, vi är ju i Provence. Tack. Det är ett stort distrikt i och för sig. En jäkla fin väg. Ja, det var en liten väg älskling. Men den var fin. Ja. Och lagom stor. Det var tur att det inte var så mycket trafik. Tur att det är söndag kanske. Här var det stora gamla träd. Ja. Det är väl också en gammal vingård. Ser det ut som. Ja, garanterat. Kolla tunnorna med blommorna hela vägen. Ja. Hoppas han är hög i den här bron här framme. Oj då. Och det är en låg bro här nu. Det kan det inte vara. Det står ju ingenting. Vi har ju inslaget i maskinen. Ja, det står ingenting. Nej, men den är mycket. Det står ingenting så det måste ju vara... Vad konstigt att det inte står något. Jag kör sakta ändå under. Men max 8 meter får det vara här. Lång. Ja. Max 8 meter lång får man vara när man kör in här. Ja. Här växer grenarna nu. Domaine Gavoty. Kommer en plåt i sig. Ja, det är inga problem.
hej. Systemet om man säger så. Mm. Vilken gata. Ja. Det var därför man inte fick vara längre än 8 meter. Tur att vi inte är. Mm. Och lite vatten. Gud, vad fint det var här. Gud, söt liten by. Jättesöt. Stora gubbarna. Här var det också, Ska vi ner här då? ja, det var företräde från andra hållet, men det syns inte att det kommer någon, så att det går nog bra. Jag får inte svänga eller? Vi ska fortsätta. Vänster här måste vi vara. Ja. Vad roligt det var, älskling. Vilken tur att vi kom igenom. Ja, men det gjorde vi. Vi var ju under 8 meter. Men nu ska vi vara framme här så. Ja, vi är framme om 650 meter. Ja. Det var en jättefin liten by. Det är en skitig gammal fransk by. Det ligger alldeles utanför här, verkar det som. Skitig var det väl? Jo, men alltså typiskt fransk, så här gamla slätna hus. Oj, Det här här har varit Roger någonting Blanc. pampigt. Ja, det har varit en vinkällare. Ja, det är säkert. Nej, Ja. vet du fan. Oj, det där var nytt. Orange. Ja. Coolt. Det stämde inte med vad heter det, den övriga arkitekturen om man säger så. Nej. Vi är snart framme. Det här var en camping car park. Ja, vi är framme nu, Alice. Jag står och stirrar på mig. Där är en husbil. Ja, det är det. Om 200 meter ligger destinationen till vänster. Mm. Alltså jag tycker det är så jävla... Där har någon lagt 2 böcker. Jag tycker det här systemet är så skitbra. Alltså. Jag kanske ska stå här vid utgången. Kanske finns wifi här. Gå upp och kolla. Det är en liten plats det här. Ja, jättelite. Det var 9 platser. Mm. Jag vet inte. Finns det wifi? Nej, jag vet inte. Det brukar ju göra det. Men står det i alla fall. Men... Ta ytterkanten kanske. Jag lutar bakåt, men det kanske blir oss bra. Det är för stora för att tro det. Nej, det tror jag inte. Ja, det här var ju speciellt alltså. Fan, så var speciellt. Verkligen ute på landet. Men jag tycker det var mysigt. Det var häftigt som fasen. Kolla så inga träd i skrapade bilen. Här hade man nog fasen kunnat stå också i och för sig. Yttersta platsen. Frågan är om det kommer några mer bilar. Men ibland på kvällskvisten så dyker det upp mer bilar än vad man tror. Det finns el här bakom, tror jag. Där är en elstolpe. Vatten och det fanns där nere. Nu ska vi utnyttja och duscha idag med. Vi är lite skitiga nu. Ja, Vi är lite dyngliga nu. är vi det? Ja, jag tycker det. Det är en rejält berg där uppe. Fåglarna kvittrar som fasen här. Det känns jättemycket vår i luften. Jättemycket vår. Vad varmt det var. Det är så ljust så jag ser ju knappt något. Ja, kul. Ja, det är det. Hör du fåglarna? Låter som de drar på som fan med motorcyklar någonstans. Nu kommer motorcyklar i full fräs här. Livet som insats här. Carola säger hela tiden, var liten där nere och så tittar hon på husbilen. Jag tycker inte alls den är så liten. När vi åkte hit så, vad heter det, vad fan är hon? Ja? Så
max utzoomat. Jo, när vi körde in hit så åkte vi in i en liten by som kanske var 500 meter lång eller någonting sånt där. Och jättetrånga gator var det. Det gick inte att mötas där, så bilarna som man mötte, de fick köra åt sidan eller in på en parkering. Och jag trodde jag filmade hela vägen in där, igenom den här lilla byn. Och det gjorde jag ju inte såklart. Ja, så irriterande, för det var skithäftigt och spännande. Men Carola tog några mobilfilmer. Hon filmar med mobilen då, så jag får väl använda det formatet lite grann. Men nu ska vi dit in i alla fall och så fota lite. Här körde vi in i förut här. Det är ganska trångt alltså. Sen körde vi vänster där borta. Eller där nere. Det var ju en fräck portal här. Carola berättade om, hon läste att det finns någonstans där man kan komma ner till gångar under alla hus här. Som är från 1500-talet. Ska man be om en nyckel så får man en nyckel till en dörr och så kan man gå ner i de här gångarna under mark som är jättegamla. Har ni sett vilken vacker innergård det var här? Jag vet inte om jag inbillar mig, men det känns ju som att de barnen som växer upp här, de har ju en lugn och fin uppväxt. Ja. Här har du ett mandelträd som har börjat blomma. Det är det djur här under eller? Och en gubbe uppe på taket där, så är det bakom skorstenen. Det var väldigt fint med fågelsången. Det var lummigt det. Det är ingen skillnad där när det finns en stolphet i byn när man plockar upp skiten och städar och Ja. vad fint det är då. Ja. Ska vi gå ner den andra gatan? De nya fortfarande, bilen har gått 800 mil, inte tillstymmelse till kanten. Hallå lilla putte. Hallå lilla putte.
Hallå lilla putten. Här har det bubblat på nu i väl 20 minuter. Och vi har vänt på den ett par gånger också. Där nere har det kommit en ny husbil här. Och snart så går den här goda solen precis bakom molnen. Det är bara frågan om minuter. Så blir det lite kyligare här. Men just nu är det gott. Nu är det gott älskling.